Park, Häcken kommer på besök till Friends Arena. Vad är dina tankar inför matchen? Nej, vad tänker jag? Nej, jag tänker att det kommer bli en kul match. Häcken är en bra lag. Jag hoppas det kommer folk. Vi behöver stöd. Och sen, nej, jag tänker 3 poäng. Det är det. Ni kommer från en förlust mot Örebro, men där det spelmässigt ändå såg ut att vara ett steg i rätt riktning. Hur är känslan i truppen? Ja, vi var väldigt besvikna efter matchen. Man kände liksom man blev brutalt straffad liksom. Men så är fotbollen ibland, så måste man liksom se framåt och liksom försöka och rista av sig det som har hänt. Och det tycker jag folk har gjort här. Folk är på. Vi är väldigt fokuserade på matchen som ska spelas nu på onsdag. För det kommer bli en viktig match för oss. Vad tar ni med er från Örebro-matchen? Jag tycker spelmässigt så var det mycket bra. Speciellt första halvlek tycker jag var mycket bra. Det lyssnade lite i den här sista tredelen som vi har jobbat hårt för senaste matchen. Och sen, ja, nej, det ser i alla fall bättre ut. Och sen det ser ut som att folk också har bra energi, och det behövs. För vi kommer att spela många matcher nu framåt, och då är det viktigt att alla är på och har bra med energi. Du blev målskytt senast. Hur är formen för egen del? Nej, det börjar komma nu. Det känns faktiskt bättre och bättre för varje match jag spelar. Jag var väldigt så här. Visste inte helt hur den kroppen skulle reagera på de här plastikgräset. Vi spelade ju Norrköping borta och sen Häcken, nej, Örebro borta. På samma tidpunkt i förra året mot Örebro så fick jag en bristning där. Men det verkar som att kroppen har hanterat det här bra. Men nu är det gräs till nästa matcherna, så det kommer bli bra.